Så har jag en jättebra stol som jag har passat till dig där. Kan du klättra upp på den, tror du? Sitter jag där. Så får Maria sitta hem för dig. Det är lite. Hej Viktor. Annika heter jag. Mår du bra idag? Mm. Vad har du gjort idag innan du kom hit då? Lek på förskolan. Fick du åka bilen hit? Mm. Har du någon ficklampa hemma? Den är trasig. Den är trasig. Ibland måste man ju byta batteri i ficklampor ju. Ja, men den är inte sån trasig. Är det inte sån trasig? Den lyser inte här och lyser här. Knasigt. Vet du, jag har en ficklampa här. Ska vi ta och titta lite på den? Mm. Så, har du sett min ficklampa här? Oh, vad tror du man kan göra med den? Titta i ögonen. Oh, du vet redan det. Får jag kika lite i ditt öra? Kollar vi lite. Snyggt! Ska vi titta på andra sidan med? Kan du titta lite på häråt kanske? Kikar vi lite på detta örat med? Tycker du om att bygga, Viktor? Mm. Vet du, jag har lite klossar man kan bygga med här. Ska vi titta lite på dem? Det gör vi. Titta här. Man kan leka en lek med dem. Och först får man börja ta bort dem och lägga dem här bredvid. Kan ni det? Det är en grå. Nej, någon grå kloss har jag inte, men en massa andra färger är det ju. Mm. Okej, den blir precis i ordning. Det kan man ju. Det är den största. Ja, vet du vad? Jag tänkte att vi ska leka en lek med de här. Och när man leker här inne så får man lyssna lite. För ibland kommer det små ljud. Och när ljudet kommer, då får man ta och bygga med klossen. Ska vi lyssna tillsammans? Det gör vi. Hörde du? Ja, jättebra! Vad duktig du är! Har du sett vad jag har här då? Har du några sådana hemma då? Inte mamma eller pappa heller? Nej. Vad kan man ha dem, tror du? På öronen. Vet du, så kommer ljudet här inifrån. Så får du ju fortsätta. Så fort ljudet kommer. Vad ska du göra då? Precis. Ska vi se om den passar på dina öron? Kolla. Passar ju perfekt. Vilken häftig kille du blev, du. Vad duktig du var. Ska vi ta en till? Oh, den var stor. Kan du ta bort alla de klossarna med? Ja, jättemånga klossar var det ju. Kolla. Är du beredd nu då? Jättebra! Duktig du var! Vet du vad? Jag tänkte att vi skulle lyssna på ett sätt till. Och vi ska lyssna med en liten sån här i örat. Killas lite i örat. Det tror jag du fixar med. Då struntar vi den där. Så tar vi den istället. Okej. Okay. Mm. Där lånar jag din tröja lite här. Nyper jag lite där. Så. Då stoppar vi in den här i örat. Killas den lite. Så. Så får man vänta en liten stund. Så den vill sitta kvar. Så. Tror du man kan höra något med den nu då? Kunde du ju. Kom det inget ljud? Jo, då får du bygga klossen. Glömde du bort? Bra. Då får vi lyssna igen.
Bra, Viktor. Kanske kan låta den vara där. Vi ska prova en sak till. Kommer det ljud igen? Jag väntar lite och lyssnar. Ja, vad bra. Tack. Tror du kommer något ljud igen? Hörde du? Ett litet ljud kom det. Jättebra. Vad du kan det. Tror du att man kan höra bakom öronen också? Det är lite knasigt, va? Kan man höra bakom öronen? Ska vi testa? Det gör vi med de två sista, så orkar du nog det, tror jag. Nu vill jag rasa den. Nej, vill du rasa den igen? Kolla här vad jag har, Victor. Ser ut nästan som ett diadem. Sätter vi den bakom örat. Vi får se om du kan höra någonting där. Så där kan den sitta. Så ska den sitta. Går det bra? Precis så ska den vara. De kan vara kvar där. Så lyssnar vi bara lite grann. Har du hört något? Nej, då får vi vänta lite. Du kunde ju höra bakom örat. Vad bra. Kolla, vilken kille. Jättebra. Vad många klossar du har byggt nu. Jättemånga. 1, 2, 3, 4, 5. Tretton stycken. Wow. Vet du, jag har en liten kaninmaskin här bakom mig. Ska vi kolla på den? Ja. Ja, han blinkade lite åt dig också. Såg du det? Och så får man lyssna och se om kaninen berättar någon hemlis. Eller kanske en liten saga. Får man lyssna lite så här. Eller så gnagar han på en morot. Ja, han kanske gnagar på en morot med. Vi får se. Killas vi lite på örat. Han grångar mig i örat. Har du sett här i min ritmaskin? Har du någon favoritfärg? Lila och rosa. Lila och rosa gillar du. Det är fina färger, det tycker jag med. Här inne bor en liten gubbe, ser du det? Ja, vi ska se om gubben kan springa lite. Och då måste man ju ha en krita ju. Kolla här. Du känner lite. Vad är det för färg då? Silver. Silver? Ja. Ska vi se om du kan hjälpa mig att sätta fast den där? Åh, får man vara lite stark, kille? Åh, hej, vad bra. Så får man hålla den lite mot örat, precis som när vi gjorde med kaninmaskinen. Och så får vi kolla om gubben kan springa där fram och tillbaka. Håll jag den lite så. Kolla. Såg du? Mm. Vad blev det för något då? Ett gupp. Ett gupp. Ett jättegupp. Ska vi kolla andra örat med? Det gör vi. Vet du vad, Viktor? Vi ska göra en sak till. Det tror jag du fixar. Kolla här. Hittar du någon tandborste någonstans? Nej. Nej. Får leta lite. Där var den ju. Och var är tårtan? Där. Hittar du någon glass? Och kan du peka på saxen? Och ser du någon alle? Bra! Duktig du var! Nu har du varit jätteduktig.